Varmt välkomna till kongressen. Klockan är 13 och det innebär att det är dags att öppna kongressen. Jag heter Håkan Thomsson och är förbundsordförande i Synskadades Riksförbund. Och jag vill hälsa er allesammans här i salen varmt välkomna. Jag vill också säga välkommen till de webbradiolyssnare som vi har med oss. Det är ju nämligen så att den här kongressen direkt sänds i webbradio också. Men som sagt var, välkomna allesammans till SRFs kongress 2014. Vi har förlagt den här kongressen till Sundsvall. Tidigare i år så firade vi vårt 125-årsjubileum med över 700 personer som samlades i Örebro. Man kan tycka att det vore mer praktiskt kanske att förlägga alla stora aktiviteter till Stockholmsområdet. Ur resesynpunkt så vore det säkert det mest praktiska. På det sättet är Stockholm onekligen Sveriges centrum. Men för oss i den nuvarande förbundsstyrelsen har det ändå varit viktigt att bryta Stockholmscentreringen och försöka ordna stora aktiviteter även på andra håll i landet. Det har som sagt varit vissa praktiska konsekvenser. Jag vet att det har varit lite trassel med resorna hit till kongressen. Men vi bedömer ändå att det är viktigt att markera att Sverige är så mycket mer än Stockholmsområdet. När vi höll kongress för 3 år sedan så antog vi det övergripande kongresstemat att vi synskadade själva ska ha makten över våra liv. Och det är ju precis det som väldigt mycket av det som SRF-arbetet går ut på handlar om. Redan när organisationen bildades, det var ju år 1889, så handlade det om att synskadade hantverkare med hjälp av att bilda en förening ville ta makten över sina liv. Och det är inget som man en gång för alla kan uppnå. Och sen så är det så för evigt, utan arbetet, ja, kampen för att ta makten över våra liv måste ständigt föras. För 3 år sedan så beslutade kongressen också om 4 prioriterade områden. Rätten att leva självständigt, rätten till information och kommunikation, rätten att finna, få och behålla ett arbete. Och sen det fjärde området, att utveckla SRF. När det gäller rätten till att uppnå ett självständigt liv så är det ju ett väldigt brett område. Det handlar bland annat om rehabilitering, ledsagarservice, färdtjänst, en fungerande skola och så vidare. Rehabiliteringen är naturligtvis en avgörande framgångsfaktor när det gäller att klara sig självständigt som synskadad. Och det är ett område som vi alltid arbetar med i SRF, oavsett om det är ett prioriterat område av kongressen eller inte. Här har det ju dessbättre blivit ganska vanligt nu med att syncentralerna upprättar individuella rehabplaner. Och det är ju något som SRF har drivit hårt. Jag tycker det är viktigt att vi fördjupar våra relationer med syncentralerna och med kommunernas syninstruktörer. De är viktiga aktörer, men det är SRF också. Och genom våra lokala aktiviteter så bidrar vi väldigt mycket till synskadades rehabilitering. Det är något vi ska ha i åtanke och något som vi ska försöka få andra aktörer inom rehabiliteringen att förstå. Den kommunala ledsagningen är ju något som vi jobbat ganska mycket med inom SRF under den här kongressperioden. Framförallt genom vår LSS-kampanj, LSS, lagen om stöd och service till vissa funktionshindrade. Där det finns en av insatserna som handlar om just ledsagning. Och den insatsen anser vi har skrivits bland annat med tanke på gravt synskadade, blinda och syn- och hörselskadade. Vi drev en ganska intensiv LSS-kampanj och kampanjen fick ett framgångsrikt resultat. Regeringen gav i början av det här året Socialstyrelsen i uppdrag att se över bland annat insatsen ledsagning. Och det arbetet pågår
Och Socialstyrelsen ska lämna förslag till regeringen i början av nästa år. Och vi följer naturligtvis det arbetet nära. Färdtjänsten är en annan hyperaktuell fråga. Myndigheten Trafikanalys har på uppdrag av den förra regeringen gjort en förstudie som handlar om att samordna färdtjänst med exempelvis sjukresor, skolskjutsar, men också med den allmänna kollektivtrafiken. Vi får se hur den nya regeringen väljer att hantera frågan, men troligen så blir det en utredning om den framtida färdtjänsten. Och detta är ju en fråga som vi absolut måste bevaka nära och försöka vara med och påverka i. Och den här förstudien kom ju till på ett aktivt lobbyarbete från Sveriges kommuner och landsting och har naturligtvis haft ekonomiska förtecken. Och det som är viktigt att vi för in i detta, det är ju resenärsperspektivet och att hela reskedjan ska fungera och att man ska kunna ta sig fram snabbt och smidigt trots att man har en synskada. Där har vi mycket att jobba med. När det gäller rätten till information och kommunikation så har vi fått ett ökat utbud av synskadade, av syntolkade tv-program. Och det är ju något som SRF länge har arbetat för. Men vi tycker ju fortfarande att de är alldeles för få. Men det finns en tydlig riktning åt rätt håll i alla fall. Ny teknik för syntolkning av film har tagits fram. Och den bör kunna utöka utbudet av syntolkad film och teater i framtiden. En ny teknik för att läsa dagstidningar som synskadade behöver ha anpassade har införts nu i landet. Det är Myndigheten för tillgängliga medier som har lett det arbetet. Tidigare var ju många dagstidningar förkortade, men nu så kan vi i stort sett ta del av hela innehållet i de flesta dagstidningar. Och det är naturligtvis en positiv utveckling. Arbete, det är ju en fundamental sak om vi vill ha makten över våra liv. Det handlar naturligtvis om gemenskap och känslan av att göra nytta, men det handlar verkligen också om att få en inkomst. Det har blivit dyrt att vara arbetslös i Sverige. Den så kallade Funka-utredningen, alltså funktionshindrade i arbetslivet står det för. Den la ett antal bra förslag i början av 2013, men de verkar ha hamnat i en politisk malpåse. Förslagen handlar bland annat om ett förenklat lönebidragssystem och en bättre samordning av hjälpmedelsverksamheten. SRF har skapat bra kontakter med Arbetsförmedlingen och Försäkringskassan. Bland annat har vi haft träffar med generaldirektörerna, men också på lägre tjänstemannanivå naturligtvis. Nu hoppas vi att den nya regeringen dammar av Funka-utredningen och börjar genomföra de bra förslag som fanns i den. När det gäller att utveckla SRF så kan vi konstatera att vi fått ett antal nya branschföreningar. Och det är ju mycket positivt. Genom ett projekt har vi lyckats också ta fram bra metoder för att vässa vår medlemsvärvning, ett projekt som finansieras av Synskadades stiftelse. Nu gäller det att ta nästa steg och börja använda de här metoderna för att nå målet att vända trenden. Istället för att bli allt färre medlemmar så måste vi börja bli allt fler medlemmar i SRF. I våras så firade vi ju som sagt var vårt 125-årsjubileum och det var över 700 personer som träffades i Örebro för att fira detta. Och det var en mäktig och härlig tillställning, en rolig händelse som jag tror var mycket viktigt för vår vi-känsla. Det är lätt hänt att man känner sig ensam och i SRF-arbetet. Och därför så är det så viktigt att vi då och då har de här stora samlingarna där vi verkligen kan känna att vi är många och vi är starka. Och alla som var i Örebro måste ju rimligen känt det här att
att vi är verkligen en organisation där vi kan göra det vi vill och att vi har enorma möjligheter inom oss. Vårt politiska arbete har blivit spetsigare. De två senaste åren har vi gjort stora och lyckade insatser genom att delta i Almedalsveckan i Visby. Vi har mött massor av inflytelserika politiker, bland annat många ministrar. I somras mötte vi bland annat både den dåvarande statsministern Fredrik Reinfeldt och den nuvarande Stefan Löfven. I år så hade vi också blivit inbjudna till att medverka i inte mindre än 5 paneler eller liknande som alltså ordnades av andra än oss själva. Och det visar att SRF blivit en organisation som även andra räknar med. SRF deltog aktivt i torsdagsaktionen som syftade till att regeringen skulle lägga fram en lag som klassar otillgänglighet som diskriminering. Det var ju ett stort funktionshindersamarbete och SRF var en aktiv del i det. Och en sån lag träder också ju nu i kraft den 1 januari 2015. Den är i och för sig lite urvattnad, men den nya regeringen har lovat att skärpa lagen. Och det är väldigt viktigt att se att våra påverkan ändå kan då ha fått den konsekvensen att även om lagstiftningen från början kan tyckas lite urvattnad så finns det politiska ambitioner från många partier att skärpa lagen. När regeringsförklaringen lästes upp för några veckor sedan så lyftes funktionshindrades situation fram på ett flertal områden. Aldrig tidigare har funktionshindrade fått en sån central plats i en regeringsförklaring. Jag vågar påstå att SRF genom vår medverkan i torsdagsaktionen och genom vårt agerande i Almedalen, bland annat genom personligt samtal med Stefan Löfven, kan ta åt oss en del av äran för vissa formuleringar i regeringsförklaringen. Men nu gäller det att regeringen också gör praktisk politik av orden. Sverigedemokraterna fick stora framgångar i årets val. Sverigedemokraterna har en grundsyn i sin politik som ställer grupper av människor mot varandra. SRF delar inte Sverigedemokraternas människosyn. Därför rekommenderar förbundsstyrelsen att vi inte aktivt ska bidra till att Sverigedemokraterna får ökat utrymme. Nu ska vi vidare framåt. Frihet i vår vardag är något vi alla vill känna. Det föreslås bli det nya temat för SRF-arbetet under den kommande kongressperioden. Vi vill prioritera arbete med tillgänglighet i vardagen. Att informera om vad en synskada innebär. Och sen vill vi fortfarande också fortsätta att utveckla vår egen organisation. Självklart behöver vi undersöka vad den nya lagen om otillgänglighet som diskriminering innebär i praktiken. Det ska bland annat vara lätt som synskadad att handla i affärer, använda bankomater eller andra automater. Det är inte bara en fråga om vad lagen säger eller inte säger. Oavsett lagstiftning är detta rimliga krav. Vi behöver sprida mer information i samhället om vad det innebär att vara synskadad. Genom att bereda marken, genom att sprida information och ge kunskap med sån information, så kan vi sedan så våra intressepolitiska frön. Även internt behöver vi prata om vad vår synskada innebär. Eget berättande, så kallat storytelling, kan vara en bra metod att använda. Utveckla SRF ska vi bland annat göra genom att hitta och utbilda nya funktionärer. Vi behöver utveckla vårt förhållningssätt till sociala medier och intensifiera
medlemsrekryteringen. Vi behöver också förstärka våra resurser för att följa och påverka det som händer inom EU. Oavsett vad man tycker om EU så är Sverige med där. Och då måste vi även från SRFs sida finnas med och påverka EU på EU-nivå. Och det sker i första hand genom vårt engagemang i European Blind Union. SRF är en organisation där vi, förlåt mig, jag måste bläddra här i papperna. Så. SRF är en organisation av engagerade medlemmar och funktionärer som dagligen gör viktiga insatser. Vi är många och vi är starka. Vi ska inte falla i fällan att bli negativa och tycka att det finns för mycket att göra eller att påverkan går för långsamt. Jo, det finns oändligt mycket att göra, men det gäller att fokusera och glädjas över det vi gör och det vi åstadkommer. Vi påverkar livet i positiv riktning för massor av synskadade. Och vi påverkar samhället i en positiv riktning. Det är inte illa. Vi måste också värdera oss själva högre. Som ett litet exempel kan jag ta valberedningens förslag till arvoden som man lägger fram nu till den här kongressen. Där föreslås oförändrat arvode till förbundsstyrelseledamöterna. Det innebär i praktiken att man får samma arvode år 2017 som man fick 2009. Nu är inte pengar allt. Absolut inte så. Och det är inte för pengarnas skull man engagerar sig som förtroendevald. Men jag tycker ändå att det finns anledning att fundera lite på vad detta säger. Valberedningen har säkert goda skäl för sitt förslag. Men det jag vill ändå lyfta fram är att det säger något om vårt sätt att värdera förtroendevaldas insatser. Jag skulle önska att de här insatserna lyfts fram ännu mer och blir något vi känner stor stolthet över. För det är drivkraften i hela organisationen. En annan sak jag vill lyfta fram är det faktum att vi är en organisation där synskadade själva har det avgörande inflytandet. Det är ingen självklarhet. Internationellt finns många organisationer där synskadade spelar andra fiolen. Men så är det inte i SRF. Och det gör oss till en unik organisation med unik styrka och betydelse. Nu är vi samlade för att dra upp riktlinjerna för vår väg mot framtiden. Jag hoppas vi ska ha en bra kongress med bra diskussioner och lyssna på varandras synpunkter. Och framförallt fatta kloka beslut. SRF behövs och kommer att behövas länge än. Som sagt, väl mött till kongressen år 2014. Med de här orden så förklarar jag kongressen öppnad.